Hyllad utav många och tveklöst en utav 2018 års mest imponerande lanseringar. Nu har turen äntligen kommit till mig och idag så tar vi och kikar lite närmare på Huawei Mate 20 Pro och vad den kan göra i mobilklassens absoluta toppsegment. Frågan är ju då, är den precis så bra som alla hävdar? Jag hänger med i dagens avsnitt utav Teknik med Evensson för att få svaret på den frågan. Det går ju inte att förneka att Huawei Mate 20 Pro har varit en absolut formidabel toppsuccé för den kinesiska tillverkaren. Men som med alla lanseringar så finns det ju saker som är hyllade och saker som har lite mer frågetecken kring sig. Men vi tar väl och börjar i de mest positiva utav ordalag och pratar om hårdvaran. För i den här telefonen så har vi absoluta toppspecifikationer och det är dessutom förpackat i ett riktigt snyggt och trevligt format. Under detta trevliga format så hittar vi då Huaweis egna Kirin 980-processor. Vi hittar 6 GB RAM-minne och hela 128 GB lagringsutrymme. Framsidan på telefonen ja, den har den stora 6,39 tums skärmen som tar upp merparten av allting. Den här skärmen den erbjuder då en upplösning på 3120 x 1440 pixlar vilket ger en pixeltäthet på imponerande 538 pixlar per tum. Under skalet så hittar vi dessutom ett batteri på imponerande 4200 mAh som tar emot snabbladdning, duktigt snabb, snabbladdning dessutom, samt även trådlös laddning om du föredrar det. Som ett litet extra partytrick så kan du använda din Mate 20 Pro som en omvänd laddare. Det vill säga att du kan använda den trådlösa laddningen för att ladda andra enheter som har trådlös laddning. Det här är en inställningsmöjlighet i menyerna om du känner att du vill ge dina vänner en liten extra boost. På baksidan av den här telefonen så hittar vi en uppsättning kameror som inte är mindre än tre stycken. Vi har dels den normala vinkeln, vi har en vidvinkellins och vi har en telezoomlins. Dessa är på 40 respektive 20 respektive 8 megapixel och kompletteras då utav en selfiekamera på framsidan med 24 megapixlar. När det kommer till mjukvara så hittar vi innanför skalet då Android 9.0, Pie med Huaweis egna EMUI-gränssnitt. Det här är då ett relativt påträngande gränssnitt som är in och pillar på det mesta som har med Androids vanliga gränssnitt att göra. Dessutom så kan du faktiskt hitta ett och annat stavfel och syftningsfel i översättningen och det finns en del att jobba på så att säga. Överlag så fungerar dock det här EMUI-gränssnittet relativt väl. Det är snabbt och även om det är ganska ingående ingrepp i Androids egna gränssnitt så är det inte så att det slör ner telefonen. Nu är det här givetvis tack vare en ganska stöddig uppsättning specifikationer överlag. Men vi har ju sett erfarenheter från tidigare tillverkare som har försökt på det här som har varit, ja låt oss säga mindre lyckade. Trots att gränssnittet då är Ganska påträngande så är jag inte riktigt så provocerad utav det som jag faktiskt trodde att jag skulle vara från början. När jag väl fick ordning på startskärmen och applistningen så att det inte ser ut som en viss annan tillverkares system utan lite mer traditionellt Android. Så blev det faktiskt en hyfsat behaglig upplevelse till slut. Givetvis så kommer ju den här telefonen då även förinstallerad med diverse appar. Dels har vi en egen appbutik för Huawei. Vi har ju lite små appar för e-post, kalender och liknande. Jag förstår ju varför man gör det här men samtidigt så förstår jag inte riktigt varför man vill lägga så mycket tid och energi på att ersätta någonting som faktiskt finns redan från början från Google. En av de sakerna som Mate 20 Pro har hyllats allra mest för det är ju då som sagt den här uppsättningen av kameror på baksidan. De här tre kamerorna i kombination med de inställningsmöjligheterna som finns i den egna kameraappen. Det har ju gett långt mycket fler kombinationer än vad jag faktiskt har hunnit med och testa under de här två, 3 veckorna. Vad som dock är ganska uppenbart är att det här är en genomgående, riktigt, riktigt trevlig kameraupplevelse och mobilkameraupplevelse som så. Även det förvalda automatiska fotoläget, det ger riktigt bra bilder. Det kanske inte alltid är helt naturtrogna bilder, men det blir riktigt, riktigt bra. Och det är ju trots allt vad de allra flesta bryr sig om. Är du mer noggrann så finns ju givetvis möjligheten att gå in i det mer pro-läget som finns som alternativ i kameraappen och sköta dina egna inställningar. Och dessutom fotografera i RAW-format för vidare redigering antingen direkt i telefonen eller på datorn i ett senare skede. Huawei själva säger ju att kameran den drivs med AI och även om jag är lite skeptisk mot detta ständiga modeord som AI är så är det ändå uppenbart att vad mjukvaran i kameran än gör så gör den det riktigt, riktigt bra. Den är bra på att känna igen situationer, den är bra på att anpassa inställningarna efter vad som faktiskt finns framför kameran. Oavsett hur du än väljer att använda din Mate 20 Pro så är det här tveklöst en av de bästa mobilkameraupplevelserna som du faktiskt kan få just nu. Precis lika hyllat som Mate 20 Pro är, lika mycket är företaget Huawei i blåsväder just nu. Det här är dock någonting som primärt rör mobilnätsdivisionen som har mött på ganska stor patrull i många länder. Det finns ju länder där man rakt ut motsätter sig att folk köper Huawei-telefoner överlag. Men framförallt så handlar det om att man är skeptisk till att låta Huawei vara med och bygga ut mobilnätet. Det här har ju då att göra med en viss rädsla för spionage. Och det är väl varför också man väljer att fokusera på mobilnätsdelen när det kommer till det här. Frågan är ju då, är det här någonting som du som konsument behöver tänka på och bry dig om? Ja, och där beror det ju väldigt mycket på vad du sysslar med, vad du försörjer dig med. Är det så att du jobbar med samhällskritiska tjänster så kanske du ska konsultera mer kunniga personer inom din organisation. Men det är ju trots allt relativt få av oss i landet som gör det. För gemene man så ser jag inga som helst problem i att eh, gå och köpa sig en Huawei Mate 20 Pro och använda den i daglig bruk. Sannolikheten för att det ska finnas bionmjukvara i telefonen är väldigt, väldigt låg. Då det med absolut största sannolikhet hade framkommit vid det här laget i så fall. Det är väldigt svårt att dölja sådan mjukvara i ett Android-gränssnitt och i en Android-telefon och lyckas göra det över tid. Det finns alltid nördar som kommer att ta sig in och granska vad mjukvaran gör. och Hade det funnits mjukvara som inte hör hemma på telefonen så hade det uppmärksammats vid det här laget. Det är någonting som åtminstone jag är väldigt övertygad om. Huawei Mate 20 Pro finns dessutom med på listan över Android enterprise Recommended enheter Det vill säga enheter som Google själva anser vara extra lämpliga för företag och organisationer. Det ger ju faktiskt en viss kvalitetsstämpel och gör att man kanske inte behöver vara fullt så orolig som vissa är över vad det här är för någonting och om man bör vara orolig för en Mate 20 Pro. Självklart så finns det all anledning att fortsätta och granska det här och vara lite vaksam på vad som dyker upp i nyheterna. Men i dagsläget så finns det som sagt ingenting som jag anser vara värt att undvika med 20 Pro eller någon annan Huawei-telefon för den delen. En annan mer hårdvarurelaterad nackdel som dök upp. Det var ju bland tidiga enheter som hade ganska kraftiga grönskiftningar i skärmen i mörka förutsättningar. Det här är ingenting som jag har sett eller märkt av på Testtelefonen som jag har lånat här. Den har fungerat absolut klockrent och har inte varit några problem med skärmen. Och förhoppningsvis så var det barnsjukdomar i just tidiga enheter. Och någonting som man då helt enkelt har kommit till rätta med. När det kommer till mjukvaran så är jag som sagt inget större fan av EMUi. Det fungerar men det här är definitivt inte någonting som jag föredrar framför det rena Android One-gränssnittet exempelvis. Det är dock en personlig grej. Du kanske har mindre problem med emui gränssnittet än vad jag har helt enkelt. Tiden tillsammans med Huawei Mate 20 Pro den har ju faktiskt varit absolut fantastiskt på alla sätt och vis. Det här är en av de absolut bästa Android-telefonerna som du kan köpa i dagsläget. Och även om kommande lanseringar för 2019 börjar bli väldigt nära inpå så tror jag att den här kommer att stå sig ganska väl även Första halvåret, första två tredjedelarna av året åtminstone. Innan de andra tillverkarna hinner i kapp. Det här är ju ingen billig enhet, åtminstone inte i dagsläget. Med ett riktpris på strax under 10 000 kronor så ligger det ju i samma prisklass som nyare Samsung Galaxy S-enheter och Apples iPhone. Huruvida du väljer en Huawei Mate 20 Pro jämfört med de andra tidigare telefonerna. Ja, det är ju lite grann upp till dig och vad du föredrar. Oavsett vilket så är ju det här inte ett dåligt val om du kan se förbi vissa små nackdelar och framförallt då om du är intresserad av mobilkameran och vad den kan göra. Du får onekligen väldigt, väldigt mycket smarttelefon för pengarna. Du får häftiga finesser såsom en fingeravtrycksläsare direkt inbyggt i skärmen. Du får ansiktsupplåsning som är riktigt snabb. Du får ett fantastiskt batteri som känns som att det räcker i evigheter. Och du får riktigt, riktigt mycket prestanda. Även om Mate 20 Pro kanske inte får mig att kasta min iPhone och byta sida helt och hållet. Så vågar jag nog ändå rekommendera den här till andra som är mer intresserade av Android-enheter. Och som skulle kunna tänka sig att byta telefon helt och hållet. Kan du tänka dig att lägga de här summorna på en mobiltelefon? Då är Huawei Mate 20 Pro absolut ett strålande bra val. Jag hoppas att det här har varit intressant, informativt och lärorikt. Tack så mycket för att du har tittat och på återseende!